har vi tillbaka oss Fredrik Jonsson. Ja, nu med Deep Purple, Smoke on the Water i bakgrunden. Kan det bli bättre? Ja, vi är på Palatset i Linköping september, lördag kväll. Kan du berätta vad som kommer hända här ikväll? Det blir faktiskt... först är det ett förband som jag inte känner till så mycket om. Men sen spelar vi, jag, Kjell Gustafsson och Surjo Benish. Trio. För första gången egentligen med enbart eget material. Mm, ja. Mycket elgitarrbaserat. Det är lite 50-50 solo och med medmusikanter. Precis. Är det, du gillar båda lika mycket? Eller? Ja, jo, det gör jag. Men när man har släppt en sån här skiva som jag släppt i somras som är helt akustisk i princip, så längtar man ju direkt efter elgitarrer och trummor och högt och starkt och rock'n'roll. Det är alltså allt, alla, så det blir en motvikt till allting man gör på något sätt. Ja. Men vi hör Deep Purple här, det är ju en tung krock med tyska gamla hårdrocksbandet Accept i Linköping ikväll. Ja, precis. Så det är lite synd, men du drar väl din publik i och för sig. Men, ja. Jag tänkte fråga, vilken relation har du till de banden? Iron Maiden, Whitesnake, Accept, alla de där som kom, avancerade hårdrocksmusiken som kom då? Ja, men jag vet alldeles för mycket om det och vet alla namn och Udo Dirk Schneider, du vet, jag kan det där. Men det är för att det kom i en sån tid i livet när jag var 12 år och sådär. Så jag tycker det är bra. Har du inspirerat själv av den med de banden och så? Ja, det kanske inte, det hörs nog inte så mycket längre, men det var ju så jag började lyssna på musik, så var det ju Accept och Iron Maiden kanske framförallt. Hade du varit där om du inte hade spelat själv? Nej. Det är lite sådär, det var då på något sätt för mig. Så jag nog släppte det. Ja, 1,5 år sedan när vi satt i din lilla kyffe på Grönnedergatan där i Kisa. Så nu har du den skivan, Mellan himmel och jord, hade du en förlossning på 3 år. Ja. Och då pratade vi om lite att det skulle komma en politisk skiva, och den har kommit nu, Revolution. Ja. Den kom i somras, fast officiell släpps nu. Ja, precis. Det borde jag veta. Hur skulle du beskriva förlossningen på den här skivan? Ja, det var också lång och smärtsam. Det tycks vara så. Jag föder jättebebisar. Men det här är låt, det är någon gammal låt från din, som du skrev unga dagar, som du skrev när du var tonåring, bebisår, eller som ja, melodin skrev jag då, precis. Ja. Jo, men det. Men i stort har jag också jobbat med den här också ganska lång tid. Alltså. Jag har ju liksom sorterat undan låtar som har känns bättre på den här skivan. Dels av textmässiga skäl, men även hur stuket på låten är. Så. Men ja, jag har skrivit lite om den också. Du ser arg ut, och det är din mest allvarliga skiva som du har släppt. Det är den sjätte skivan och du är arg på den. Ja, jag har varit arg på allt möjligt. Ja. Nej, men man blir lite så här, typiskt nog så hinner ju, för den här skivan var jag klar med vad den skulle heta och hur den skulle textmässigt, vad det skulle handla om ungefär, för ganska länge sedan. Och sen ser man att Ulf Lundell släpper sin skiva rent förbannat. Men så här, nej, nu tror man ju att jag då har gått in och härmat igen. Men jag var faktiskt mer förbannad, och jag var det tidigare. Så att det var, nej, men det är en ilsken skiva på många sätt. Därför att det har ju gått som jag gjort också i val och... Ja, den här släpptes ju inför valet kan man säga. Så ja, precis. Som du gjorde i valet. Ja. Och vad säger du om valet? Det gick inte som du ville ha det. Nej, jag är besviken på många olika saker. Men Sverigedemokraternas framfart framför allt, liksom, det tycker jag ju... Vi pratade om det precis nyss, att jag kan inte förstå. Jag kan inte tycka att det är okej. Okay. Jag kan inte säga att vi får inte skylla på väljarna. Vem får vi skylla på det? Det där skapar ju ytterligare frustration. Jag blir ju skitsned på det där. Det är ju fel att rösta på Sverigedemokraterna. Punkt. Det var ganska tydligt när statsministern säger att vi ska öppna våra hjärtan, och då blir den ännu tydligare. Ja. Det vann Sverigedemokraterna på, så det är ju liksom rätt sorgligt. Ja, men det är verkligen sorgligt. Vi måste liksom börja tänka till nu. Det är ju pinsamt, tycker jag. Men som jag tolkar den här skivan så är det ganska, du vill att man ska reagera och ta ställning mer i samhället. Eller det är en poäng du har, eller genomsyra. Ja, absolut. Tolkar jag det rätt? Du kan tycka, det är inget som jag uppmanar till så. Ja, jag skriver det till alla revolutionärer i och för sig. Ja. Jo, men det vore väl bra, och det vore bra om det var lite mer politiskt inkorrekt i stundtals alltså. För att det ska bli så politiskt korrekt till slut så att det bara går runt, det händer ingenting. För att man får inte, man kan inte, man ska vara liksom i folder. Så jag tycker det kan
Och samtidigt angriper du den tomheten som många reagerar ju idag mycket, men gör det på Facebook, och det är inte, det är lite på låtsas. Ja. Jag hade tycker du så här. Jo, men jag har själv suttit och gjort långa inlägg. Jag gör dem alltid i på ett annat ställe först och redigerar dem så att jag liksom vet vad jag ska lägga ut och så. Ja. Men jag har aldrig lagt ut någonting. Jag är väldigt nog så där sparsam med det, därför att det leder ingen vart. Och då, jag vet inte vad som leder någon vart, men att släppa en skiva är, ja, det är mitt sätt. Hellre det än att Facebooka sig fram i tillvaron. Men sen har du ett, ja, du har, det är lite olika debattinlägg om hämnd, har du, tycker du att man ska ta ibland? Man ska inte vända andra kinden till, eller vad tycker du? Nej, men det där du har en låt om det. Ja, ja. Jag går till mig själv faktiskt och ser hur jag fick stryk som skolelev av vissa lärare, fascister. Och då är jag så här, varför slog jag inte tillbaka? Jag har ångrat att jag var liksom, varenda gång jag ser den här läraren så tänker jag, varför slår jag inte tillbaka? Det kanske är dags. Jag kanske borde få en snyting. Men sen, jag skrev lite om också, jag vet inte om det i Dalen mellan bergen, som har blivit en favorit till mig. Mm. Som är en väldigt, och jag tror många tycker också i din publik att det är en vacker skildring av en småstad. Mm. Men sen var jag ju på din release-spelning och då hade du världens brandtal mot rasism. Mm. Och sen spelade den låten. Ja. Och det skar sig ju för mig liksom, för jag ser det som en vacker hyllning till en landsort. Och du tycker att det är en kritisk låt. Eller hur, och hur ser du på det? Eller tycker du... Jo, men jag förstår. För den har ju tagits emot som en hyllning till... Ja, ja precis. Fast den är kritisk också. Därför att första versen behandlar ju mycket att jag lyssnar på en främling liksom. Hon har sin framtid där med sina minnen någon annanstans. Mm. Att det är rätt viktigt liksom att vi börjar tänka lite och tänka lite smart, inte bara gå liksom till att säga, men den där människan har ju jättekonstiga kläder och pratar väldigt högt och tar för sig i det land som är mitt, eller så här, det här tänket tycker jag är så mossigt. Men man kan ju också känna igen sig i det. Jag säger inte att jag är helt fjärmad från en sån tanke, men man måste ju direkt så här, gå till sitt intellektuella, förståndiga jag och tänka att vi måste hjälpas åt, därför att det är ett speciellt bra läge i världen. Nej. Men den låter man nog, ja, det blir som en hyllning till landsbygden eller till landsorten Kisa, eller liksom naturligtvis, för så där har man ju du känt. Kan känna det också, ja, alltså. Ja. Så det är tack. Det kan jag absolut känna. Men också viktigt att ta med den, det är ju Olof Palmes fantastiska tal som jag hade där. Ja. Ja, men det känns som den här skivan är någon form av befrielse som du har fått ur dig. Du har fått ur dig någonting i den här skivan, ja, jämfört med de andra. Det är mer liksom lite rock'n'roll och lite, ja, mer precis, lättsamt de andra skivorna. Ja. Det är ju jättelätt att hamna i fällor och foller och allt möjligt, kan jag känna faktiskt, när man håller på i musikbranschen. För att man får så mycket kommentarer om att den, så tycker jag att du ska låta. Så vill jag att du ska låta, hör man ofta. Mm. Och jag blir så här... Det där lär man sig ganska snart och helt strunta i. Mm. För att det, vad skulle man bli då om man skulle lyssna på allt? Men så att, ja, nästa skiva har ett helt annat sound i mitt huvud, kan jag säga. är det någon på den här skivan, någon låt som har blivit någon som du spelar ofta, eller så här, som du märker tar emot bra från publiken, eller så här, någon låt som är speciell på den? För dig eller för som du märker för publiken? Ja, men Haveri är en låt som jag spelar mycket och som jag tycker om väldigt mycket. Ja, den är ju högst aktuell med religionens... Ja. Renault, min hyllning till en farsa som gick bort, har jag spelat och tycker mycket om själv. Jag tycker om alla låtar, men vissa kan man ha av av humana skäl inte framföra här överallt, så det kan bli segt helt enkelt. Ja, du har redan sagt att du, vad kan du berätta om nästa skiva? Det blir en skiva 7 också. Ja, det blir det, tror jag. Jag skrev färdigt första låten igår. Kan den du säga något, vilken inriktning den kommer upp? Ja, den här låten blir väldigt elgitarrbaserad. Alltså, få musiker, 3 kanske. Spelar du den ikväll, den låten, eller den för färsken? Nej, jag är färsk. Men jag kände att det var lite, kändes lite fräscht att göra. Liksom, jag är så befriad från... Vad ska man säga? Jag höll på att säga jag är så befriad från en publik. Men det är jag ju inte. Men alltså, jag är befriad från att... Jag har inga sådana känslor att jag måste göra en skiva som är lättsam och följer något mönster, så för att någon annan vill det. Så att säga. Mm.
jag har mina låtar, det är det viktigaste av alltihop. Sen hur de låter eller hur de framförs, det är, tycker jag spelar mindre roll liksom. Men det kommer ta något år eller två år innan den kommer. Ja, så, säkert. Ja. Vad händer i vinter då? Är det några speciella gig du ska göra eller kör du vidare som vanligt här runt i Östergötland? Jag firar ju faktiskt 25 år som artist, tror du eller ej. Eller på scen i alla fall. Så det kanske blir något... Hur ska det firas då? Det blir något... Ja, jag vet inte. Jag planerar lite grann att göra någonting av det i alla fall. Faktiskt. Det ser vi, ja, det ser jag fram emot väldigt mycket. Det jag också, det ska bli kul. Men ha ett bra gig ikväll så ses vi vidare. Det gör vi. Tack så mycket. Tack.